Hej. Jag heter Per-Evel Wernsson. Jag jobbar som präst här på Kornhill. Jag jobbar också en del som församlingsplanterare på riksplanet. Lyssna in vad människor säger profetiskt till dig. Uppmuntra dem på olika sätt. Liksom tacka för det och be. Men be för det. Och så någonstans hamnar du så småningom där. Efter 7 sorger och 18 bedrövelser så är du där. Dessutom så är jag bibelskollärare och har rätt mycket undervisning på vår bibellinje som vi har här på Kornhill. Tell lite om mål. Ljuset ändå på dig. Hela andra över dig. Hej, mitt namn är Reine Jansson. Jag är född 5 mil norr om Göteborg på Körn. Kom till tro vid 5 års ålder från en icke-kristen familj. Gaisare sedan 6 års ålder för övrigt. Bibelskolan är en fantastisk möjlighet för mig som människa att bli hel. Såväl genom att få insikter i vem jag själv är, att få hjälp att bli hel som människa från psykiska, andliga och fysiska sår, att få se mitt liv med rätt perspektiv. Vi vill vara med och rusta människor att fullfölja och fullborda Jesu Kristi uppdrag att göra Jesus känd, trodd, älskad och efterföljd utöver nationerna, både i det lokala sammanhanget, i det regionala och i rikssammanhang och ut i mission. Jag tror att Gud har en fantastisk plan med varje människa. Jag tror att Gud har en fantastisk kallelse till varje människa. En kallelse som de flesta av oss inte alls anar ens och vågar tro om våra egna liv. Vår bibelskola är helt involverad i Johanneskyrkan som församling. Den är kopplad med Hjälmareds folkhögskola och vi har betoning på mission, evangelisation, pionjärsatsningar och förnyelse. Jag tror att om du har en kallelse att gå vidare i evangelisation, mission och pionjärsatsningar eller om du bara längtar efter att fördjupa dig i ordet och söka den här kallelsen, så tror jag Johanneskyrkans bibelskola är en bibelskola för dig. Så välkommen hit till Halmstad, till Kornhill. Välkommen hit och gå vår bibelskola. En termin, 2 terminer, 3 eller 4 terminer. Och du får gärna stanna kvar här efteråt också. Eller sändas ut någonstans i världen i Guds rikes tjänst. Did I forget I meant to tell you something? Only half till you have to fall. Only hope when you see it all. Oh, you save something for me. Between lost and found, you show me the difference. Between safe and sound, you show me the distance. Oh, I was starting safe. Det här männen stör ordningen i vår stad. Jag tycker verkligen att alla borde gå i skola. Och just den här finns det jättebra på. Man blandar både teori och praktik. Där man får använda det som man lär sig på dagen. Varför ska man gå Johanneskyrkans bibelskola?
Jag har ingen aning. Det är nästan det bästa tycker jag med bibelskolan. Att jag får bo med alla, både klasskamrater här och flera andra. Men framförallt många kristna.